Okej, välkommen till vår serie där vi håller på med lite algoritmer. I main här så har vi gjort en slumpat fram 10 stycken tal mellan 0 och 100. Sen har vi gjort lite linear search, vi har gjort binary search, vi har haft bubble sort, vi har haft insertion sort. Och nu tänkte jag göra quick sort, som är kanske lite bökigare, men det fixar vi också. Om vi tittar på ett exempel på Wikipedia till exempel, så ser man här, ser ni hur det är. Man tar pivotelement som man kallar det. Och så tar man allt som är högre och allt som är lägre. Och så sorterar man efter det. Sen tar man ett annat pivotelement, så tar man allt som är högre och lägre. Så sorterar man det. Och så tar man ett annat pivotelement, och ser man vad som är högre och lägre. Och sen håller man på så. Olika delar av listan och tar ett pivotelement. Och så tar man det som är högre eller lägre än det. Och till slut så har man sorterat hela listan. Så. Så att det är det vi ska försöka göra helt enkelt då. Så, vi startar precis som gjort förut. En ny action eller funktion, eller vad man nu vill ha, metod. Kan man kalla det? Action kallas det i det här fallet. Den ska inte heta do stuff, den ska heta quicksort. Så, om man tittar lite grann på de andra här så har vi samma stuk på dem. Då tar vi quicksort här. Det första vi skulle ha är ju ett pivotelement. Och det är det som ska liksom bestämma vad som är mindre eller högre. Så vi tar en liten kommentar här så vi ser vad det är. Välj det tal som avgör indelningen högre och lägre. Så vi ska välja något tal och se vad det är för något och så ser vi vilka av de här olika delarna av vår number collection har högre värden och vilka har lägre värden och så sorterar vi efter det. Och sen ska vi också ha då det här vilken del är det som vi tittar på just nu i vår tabell. Men vi tar och skapar den här först. Vi ska alltså ha en variabel och man kallar det för pivotelementet. Som bestämmer det och då hämtar vi det ifrån slumptal och vi är intresserade av att och då ska det vara på ett speciellt ställe och då vill vi för att det här ska vara ett jämnt tal så måste vi använda och inte så här komma någonting så måste vi ta math och så måste vi ta round och i round där det står 0 så måste vi ha ytterligare en parentes faktiskt för vi ska ta både två tal. Vi ska dels ta det som är left och det som är right om det hela. Och då måste vi skapa ett par element till. Och de vill vi ha skickade till oss i quicksort. Så att i den här quicksort så behöver vi ha två stycken inputparametrar. Så jag lägger in där en number och den ena number kallar jag för left. Och så vill jag ha en till inputparametrar. Och den tänker jag kalla för write. Så den håller koll på var någonstans i den här som vi är. Där är pivotelementet. Och sen kollar den på vad det som är right och vad det som är left. Och man behöver byta plats på de två ställena. Om den här ligger högre eller lägre. Så det är det vi ska kolla på lite grann. Och i den där då, round, så skulle vi alltså helt enkelt ha left plus right. Och den ska vi faktiskt ha inom parentes också. Så det blir mycket parenteser här. Så en parentes till runt left där och runt right. Så. Och där både left plus right ska ju delas med 2. Så vi får medelvärdet någonstans mitt emellan. Det är vårt pivotelement. Så vi tar någonstans i mitten av left och right. Det är den del av arrayen eller collection som vi just nu håller på att joxa med. Och sen ska vi också ha här en kommentar. Ska vi ha välj det område som ska bearbetas. Och då har vi två stycken variabler för det. Dels så har vi något som vi kallar för left hold som blir left och sen har vi en annan variabel som vi kallar för righthold som håller koll på
vilken del från höger som vi håller på med. Så när håller vi koll på hur långt från till vänster håller vi på i arrayen eller collection, och när håller på i right, hur långt vi håller på. Och nästa kommentar här då. Så då har vi så länge vi har ett område kvar som vi tittar på, så ska vi göra någonting. Och så vi vet att vi har ett område kvar så länge while left hold är mindre än right hold. För om vänster så att säga är högre än vad det högra värdet är. Om det här värdet är högre än left är högre än right. Så då har vi gått förbi helt enkelt ifall det skulle vara på det sättet. Och det är ju inte bra då. Vi fortsätter här. En liten kommentar. Hitta ett tal på vänster sida som ska ligga i den högra delen. Hitta ett tal på vänster sida som ska ligga i den högra delen. Och det gör vi på följande sätt. While slumptal at, och det ska inte vara 0 utan det ska vara left hold, och så ska vi ta där utanför och så ska vara mindre än pivot. Och and left hold är mindre eller lika med right hold. Sådär. Då ska vi öka på left hold med 1. Så left hold är lika med left hold plus 1. Så länge slumptal at left hold är mindre än pivotvärdet som jag har hämtat härifrån och left hold är mindre eller lika med right hold, då ska vi öka på left hold med 1. Vilket betyder att vi kommer, om vi har left hold här, då ska vi öka på med 1 och flyttar vi den till höger helt enkelt. Så. Och då tar vi nästa. En liten kommentar. Hitta ett tal. Ett tal på höger sida som ska ligga i den lägre delen. While slumptal at right hold den här gången, inte 0, right hold, och så utanför, där utanför är större än pivot den här gången, och right hold är större eller lika med, vad har vi den då, större eller lika med där, left hold, så där. Då ska vi öka på right hold, eller snarare tvärtom, vi ska minska right hold med, nej, inte left hold, right hold med 1. Så då flyttar vi den här, om vi har right hold här, flyttar vi den, om vi är på den här sidan, så flyttar vi den ett steg till vänster där. Och sen kommer själva efter det här att vi har hittat dem. Om vi, nu ska vi se, ta en kommentar. Om vi nu har ett område kvar. Ta en till rad här. Jag har ett område kvar. Så ska talen på vänster kant och höger kant byta plats. Och
det tänkte jag ta i nästa film.